Vem är en pojke? Jag är så upphetsad. Nu när jag har ätit 2000 bitar av pretzelguldfisk ska jag visa min inspelningsfilm för alla. Varför hej? Gillade du din alldeles egna pretzelguldfisk? Är det bra? Ja, pretzelguldfiskar är de bästa. Pretzelguldfiskar jag älskar mest. De är så goda i min mage. Oh, oh. Vad hände med mig? Hej Kolla! Du är uppblåst! Vad? Åh oh, nej! Jag tror att jag måste ha ätit för mycket pretzelguldfisk. Din vän hade en uppblåst mage för att ha ätit alla de 2000 000 bitarna av guldfisk. Vi var tvungna att ge Fintos mage lite luft för att bli av med innehållet. Hej! Hur mår du? Novell, Samantha, jag mår inte bra. Jag känner mig hemsk.